Okej, uppenbarligen så kan jag kan inte förstå att det här är sant. Så jag är överlycklig, men jag är också i sån chock. En sån sjuk chock. Fast ändå inte. Men ändå, för att jag trodde verkligen inte att det skulle... Då var det första uppdateringen här efter att jag plussade på det känns helt sjukt att säga fortfarande. Jag kan inte ens aj! Försökte du precis bita av mitt finger, din lilla råtta? Ja, då sätter väl jag ner dig nu då. Hejdå. Som sagt, första uppdateringen sen jag plussade på stickan. Första gången var egentligen i söndags, men jag trodde typ inte på det. Men så har jag varit sen innan och stickorna var så här enkla små pappersstickor liksom från Natural Cycles. Jag ber om ursäkt för hundarnas bus i bakgrunden. Jag hade då min första tid hos barnmorska i fredags, vilket är igår. Och då blev det helt plötsligt lite mer verklighet, men ändå inte. Alltså jag vet inte hur lång tid ska det ta att förstå att jag faktiskt är gravid. Och att säga det rätt ut också. Jag blev så flissig och glad. Men det är också svårt att förstå. Eller kanske inte helt och hållet, för jag hade världens mardrömskväll i torsdags. Och jag gissar att det bara är början och första av många som kommer att komma. Men i torsdags, för jag har ju känt i magen att det har värkt lite sen jag plussade. Och inte tänkt så mycket mer än att men lite värk kan man ju ha liksom. Men i torsdags hade jag så sjukt mycket värkar. Det var inte ens värkar, jag kan inte liksom sätta fingret på hur det kändes. Det var en mix av värkar, kramp. Jag kan inte riktigt som sagt sätta orden på det riktigt. Och sen kände jag inte att jag mådde illa, men ändå var det som en illamående känsla. Jag hade så ont där ett tag. Jag försökte gå och lägga mig runt 8. Jag kunde inte somna förrän jättesent. Jag skulle upp tidigt till barnmorskan dagen efter. Så det kändes ändå tryggt att om jag bara lyckas somna så ska jag ju dit imorgon. Och så kommer jag säkert få förklarat för mig. Eller liksom bli lugnad. Det jag inte visste var att jag kunde ha tagit Alvedon. Och jag är ju otroligt dålig på att ta tabletter generellt och har alltid varit. Och jag hade Rasmus på telefon då också. Och jag försökte somna tills jag bara flög upp och så här. Så jag måste spy. Och då hade jag en spann där så att jag kunde bara ta den direkt. Och det kom upp en hel del. Och det är väl första riktiga illamående och spyan hittills. Jag hoppas att jag kan bli lite mer bläst och inte ha så mycket av det där. Men man vet ju också att vissa har ett rent helvete. Så vi får väl se helt enkelt. En dag i taget. Jag har ju absolut känt att det händer mycket med mina hormoner just nu. Idag har jag bara känt mig väldigt nere. Fast jag har ändå försökt att göra det bästa av situationen. Och jag tror att det är en mix. Det är en mix av att hösten är verkligen här. Och det är kallt och ruggigt. Det är lördag. Och jag känner mig bara lite ensam här. Jag har ju, hoppsan Wendy. Jag har ju de här två mina små. Jag har ju använt Natural Cycles i över 1 års tid. Och det har ju vi varit så nöjda med. Jag har ju även Aura-ringen här som har hjälpt mig att ta temperatur varje natt. Så jag har sluppit att liksom hålla på med den här tempen som man annars har. Så där har jag ju lite koll. Men enligt Baby Journey-appen så är jag i vecka 5+1. Och går alltså in i vecka 6 då, om jag har förstått det rätt. För det här är ju liksom, det är inte det lättaste när man det är första gången, så jag har ingen aning om hur det räknas. Men jag har förstått det som att 5+1, då går man in i vecka 6. Förutom besöket igår hos barnmorskan så är det väl egentligen inget mer nu på en stund. Mer än att försöka bara finna mig i att jag faktiskt är gravid.
det är bara jag och Rasmus som vet det just nu också. Och jag tänkte att jag spelar in det här nu i ett x antal veckor tills vi kanske har gått ut med det, och då är det här kanske lite kul för er att följa och se hur första tiden har varit för mig. Jag har nu gått in i vecka 8, närmare bestämt 7+2. Och alltså det är typ börjat bli verkligt, men det är ändå så overkligt. Jag vet inte riktigt om det makes sense heller. Men det känns väldigt kul. Jag har laddat ner några så här appar så att jag kan följa och se lite mer tydligt. Och även Rasmus har gjort detsamma, så att han kan hänga med. Det finns ju så här partner vi. Så det är väldigt kul. Och de här apparna har ju väldigt mycket. Man läser mycket, man kan kolla mycket. Och allt sånt här med livsmedel och saker man behöver helt enkelt, eller behöver veta. Jag ville bara uppdatera er här lite. Jag insåg att jag har inte spelat in här nu på minst 1,5 vecka tror jag. Men jag tror inte kanske att jag kommer börja riktigt förstå det förrän jag verkligen kan börja se lite skillnad på min kropp kanske. Däremot så kan jag verkligen känna just nu. Jag får verka titt som tätt, och jag är ju, om jag inte äter någonting regelbundet hela tiden så mår jag väldigt illa. Jag har ju försökt att få hitta lite rutiner, men något som verkligen är tydligt är att min ork, det är inte mycket ork i mig. Och jag är väldigt trött om dagarna, så det har jag ju verkligen märkt av. Men även just det här med att jag måste äta någonting med jämna mellanrum hela tiden. Nu tänkte jag bara ta bort sminket medan jag uppdaterar er. Men alltså det är ju så tidigt så det känns inte som att man har hur mycket som helst att uppdatera om. Någonting jag har börjat känna är att jag känner mig lite, nu ser ni knappt, jag kanske kan backa. Här har jag börjat känna mig lite mer så här liksom. Lite hårdare. Bara lite, men vad ska man säga? Inte spänd, men lite spänd kanske. Det kliar en del på brösten. Har det börjat göra. Så förutom att känna mig lite så här spänd ner i nedre delen av magen, och men det här att det kommer lite illamående ibland, men det är oftast om jag har varit lite så här att jag behöver få i mig någonting. Då brukar det vara men ibland hjälper det inte att jag får i mig någonting. Men jag försöker ändå liksom hålla de rutinerna för att jag ska slippa må illa. För det är hemskt att känna den känslan. Det är just den här tröttheten och om att jag känner mig lite orkeslös. Men så är det väl. Det är väl bara, alltså jag tror att det är bra att jag redan känner det så att jag faktiskt varvar ner. För jag har ju varit med att kunna hålla ett extremt tempo ibland. Och det tempot är nog alldeles för mycket. Så att känna det här redan nu, det är bara bra för att jag lär mig att varva ner, tänker jag. Som ni kanske förstår så är jag fortfarande i Sverige. Det känns mindre kul. Jag har startat hela den här graviditeten själv. Det är ju tråkigt, men det är så typiskt oss att vi lyckas liksom tajma på det här viset. Det är standard. Det känns som hela vår sommar har varit så. Till exempel att Rasmus, han var ju kvar i Florida. Alltså en månad innan vårt bröllop liksom var han ju kvar en hel månad längre än mig. Eller hur man ska förklara det där. Och nu när vi får veta om graviditeten så kunde jag inte ens berätta för honom live. Så, men nu känner jag bara att jag vill inget hellre än att bara åka över till honom. Det har gått 5-6 veckor kanske sedan vi såg sist, och det känns ju inte jättekul. Det måste kanske vara mer. Ja, det måste vara mer nu. Whatever. Det känns jättetråkigt. Det såklart påverkar ju, och man önskar att han hade varit med lite i den här starten och sådär. Men förhoppningsvis, om saker går vår väg och vi får den hjälpen vi hade behövt med hundarna, framförallt Kira då, så kanske jag åker till veckan. Det är det vi hoppas på i alla fall. Så jag håller tummarna för det. Annars är det väl egentligen men hormonerna. Där känner jag ju av ibland att jag kanske inte hade behövt vara ledsen för den här grejen, men jag bara tappade totalt. Och jag brukar ha ganska bra tålamod innan sånt brister. Men tålamodet är inte riktigt där. Saker och ting går mig på nerverna lite väl snabbt, och så nej. Det blir kul att se hur det kommer att vara framöver. Framförallt.
Och jag hoppas verkligen att det bara fortsätter i en bra riktning. Men det blir vad det blir. Man kan ju inte styra. Till veckan så går jag in i vecka 9. Jag har ju faktiskt en tid på, eller hos barnmorskan den 24 oktober. Så vad är det? Om 1,5-2 veckor eller vad det kan vara. Jag kommer inte ihåg exakt. Och den tiden kanske jag behöver boka om jag åker över till Rasmus. Men oavsett hur det blir med det löser sig på vägen. Vi kommer behöva börja gå och kolla upp allting och börja gå på besök även i USA nu då. För inom någon månad bara så kommer jag ju vara där och fortsätta resten av alla checkups och besök och sådär. Vecka 11 plus, kan jag vara 11 plus 4 idag tror. 11 plus 5 är vi idag och vi har alltså snart klart av vecka 12. Och det känns liksom som en milstolpe. Så att det känns väldigt, väldigt roligt och kul. Skönt att ha varit i ett x antal av de här jobbiga veckorna nu här med Rasmus. Jag började ju graviditeten ensam och så tog jag upp den lite med Rasmus och nu ska jag vara ensam i ett par veckor till. Men utan att jinxa någonting här nu så har jag ändå börjat må lite bättre. Många månader så fort jag kom över här till Charlotte och även lite innan det så mådde jag illa på morgnarna framförallt. Då har det ju hjälpt att springa och ta någonting i kylen. Typ lite yoghurt, drickyoghurt, någonting eller att äta frukost ganska snabbt därefter. Det här morgonillamåendet har börjat avta. Jag skulle inte säga att det har försvunnit för att jag hade det nu i morse igen. Men det har absolut lugnat ner sig. Så det känns ju tacksamt. Jag har varit väldigt dålig på att spela in det här varje vecka. Så det känns ju lite synd eftersom att tanken var att jag skulle försöka spela in lite varje vecka. Så att ni kunde få se den här i efterhand när vi har gått ut med graviditeten. Men vi får se hur det blir, hur mycket. Jag har ju haft väldigt mycket krångel med kamera, minneskort och dator och hårddisk och allt vad det är. Så att jag tror jag har spelat in lite vissa veckor som ändå har lyckats försvinna. Så fort jag kom över här till Rasmus, till USA, så ringde vi till barnmorskan här och vi skrev in oss kan man väl säga. Vi fick kort därpå, väldigt snabbt därpå en tid för ultraljud. Så det åkte vi och gjorde i, kan det vara 9 och en dag. Så 9 plus 1, då var vi där. Och då fick vi med oss den här. Alltså, det ser ut som en liten fisk. Eller en liten sjöhäst typ. Ja, det är så gulligt. Det är helt sjukt. Nu när vi var där några veckor efter då, det vill säga. Alltså vecka 11 plus 1, det vill säga 2 veckor efter. Då fick vi med massa bilder här. Och helt plötsligt så ser det verkligen ut som en bebis. Jag håller handen upp här. Jag vet inte hur mycket ni ser, men där har vi en liten. Alltså, det är så häftigt. Det känns så sjukt att vi ska få ett barn. Det känns helt surrealistiskt och häftigt. Så otroligt häftigt. Gud, man blir helt emotionell. Jag fick en nytändning på allt. Man blir nykär, men man har också så mycket hormoner som spelar spratt med en till och från, känns det som. Mycket känslor och så mycket glädje framförallt. Det är så kul. Vi har börjat berätta för nära och kära. Jag har lite vänner, nära vänner som jag ville berätta för i verkligheten nu när jag ändå kommer hem till Sverige. Så att jag har försökt att hålla mig. Så de ska jag försöka berätta för nu när jag kommer hem. När vi träffas förhoppningsvis. Och dags för en update. Alltså jag har varit så dålig på att uppdatera de här. Jag har till och med haft uppskrivet att jag ska uppdatera varje söndag. Jag vet inte ens varför jag tog söndag. Jag skulle ta torsdag. För jag byter vecka på torsdagar. Så idag är det måndag. Och i torsdags så gick jag in i vecka 14. Men går alltså då in i vecka 15 nu på torsdag. Så vi är mitt emellan där. Alltså veckorna har gått så snabbt. Och jag har äntligen börjat må bra. Och jag är i Sverige. Jag tror att jag gjorde någon liten inspelning där när jag var i USA. En sväng. Jag vet inte ens själv. Jag har haft en del strul med materialet också. Och det jag har filmat och det jag inte har filmat. Alltså jag vet inte ens vad jag har. Så vi får väl se vad det blir med den här videon. Om det går att få ihop en video. Men jag tror ändå att vi kan få ihop någon
kortare video på första veckorna. Det har börjat kännas som en liten utputande mage. Jag ska visa det. Eller jag vet inte om jag kan. Så någonting. Men med det sagt så tycker jag själv inte att jag ser gravid ut än. Men däremot har jag börjat känna mig lite svullen. Och det känns inte som att det är min vanliga mage heller. Så att någonting är det ju. Och det är, någonstans är det kul att det börjar hända lite också. Just när man ändå har mått dåligt rätt många månader i många veckor. Så känns det ändå lite så här skönt att börja kunna se varför. För att det har varit så svårt att faktiskt ta in och förstå att jag faktiskt är gravid. Alltså jag sa ju det, jag kollade igenom lite av mitt material innan och jag såg att jag i vecka 8 tror jag det var, sa samma sak. Men alltså nu går vi är inne i 14 och jag känner fortfarande att det är så otroligt sjukt. Att det känns overkligt. Jag har gått in i andra trimestern och bara det känns sjukt för att jag vet inte, jag trodde typ ändå att man skulle känna sig mycket mer gravid i andra trimestern. Men hur ska jag veta? Jag har ingenting att jämföra med. Det är bara, det låter ju som att man är så långt gången. Men om inte annat så om 6 veckor så har jag ju gått halva tiden. Vilket också är helt otroligt för så känns det ju inte. Alltså, nej jag fattar ingenting. Men jag vet inte om ni har lagt märke till den. Men jag har införskaffat första grejerna. Alltså, och jag var inte först ut. Det var Rasmus. För att när han hämtade upp mig på flygplatsen i Charlotte då. Så hade han köpt rosor. Och han hade köpt en sån gullig baby. Vad kan man kalla den? Så det är ingen overall. Men typ. Alltså tjockare material. Så här värme. Alltså så gullig. Den var så fin. Den är så söt. Och jag tror jag tog en bild på det här på flygplatsen för jag tyckte det var så gulligt och jag blev gråtfärdig. Plus ett litet gosedjur. Så jag ska slänga in den bilden här. Så får ni se. Alltså jag tyckte det var det gulligaste. Så han var ju först ut med att köpa någonting. Men jag är ju i Sverige i ungefär 4 veckor. Jag har redan varit här i snart 2 dagar så att jag tror det är nästan 4 veckor. Men jag har typ 1,5-2 veckor kvar. Och jag kommer bara vara i vår lägenhet i ett par dagar till. Och inser, eller vi har väl känt att det må vara tidigt att köpa saker. Många kanske inte köper grejer än. Men för oss så kommer vi att komma hem med en bebis. Till en lägenhet som vi inte har varit i under hela graviditeten i princip. Så jag tänkte att något som förmodligen är väldigt skönt att komma hem till måste ju vara en skötbädd. För vi lär ju behöva byta blöja ganska så omgående när man kommer hem. Så jag åkte till en barnaffär och köpte en gullig, ni ska få se. Alltså jag tycker den är så söt. Alltså ser ni? Så gullig. Alltså de här söta små kaninerna. Så himla gullig. Den är lite för lång. Ja men inte mycket. Och sen har jag ju tänkt att fixa ordning här i veckan. Jag ska försöka komma ihåg och filma igen då. För att jag var på H&M Home och skulle köpa en sån här. Vad heter det? En typ som en skötväska fast en öppen. Som man kan förflytta i hemmet. Och som jag ville ha här uppe bredvid. Med blöjor istoppat, lite krämer och våtservetter och allt vad man behöver. Bredvid skötbädden här. Men jag har i alla fall satt dit en korg och där är ett startkit. Jag skulle gå och köpa lite grejer men jag har fått tips om en massa gratisboxar och utskick och sådär. Så jag har hämtat upp lite babybox och Liberos babybox någonting och superfina grejer och så bra grejer. Så att jag har faktiskt inte köpt något mer utan jag tänker att vi får ta det därifrån. Men då har vi som ett litet startkit när vi kommer till lägenheten. Jag har i alla fall börjat. Det känns sjukt overkligt. Men så mysigt. Så jag kommer absolut försöka komma ihåg att filma nu när jag får hem den. För den borde komma innan jag ska lämna lägenheten. Så jag kan organisera upp det där lite gulligt sådär. Som jag nämnde så mår jag mycket bättre. Jag har mått bättre sedan jag kom till Sverige nu för 2 veckor sedan. Alltså runt vecka 12 som de säger så började illamåendet på morgnarna avta. Så det är inte alls så illa. Jag kan fortfarande
de känner någon gång ibland att jag mår lite illa, och oftast är det att jag behöver äta. Men det är inte alls det här morgonillamåendet eller samma panik, samma hungriga panik. Så det känns ju sjukt skönt. Jag var ju faktiskt hos barnmorskan idag. Och jag vloggar idag, så jag försöker ju liksom... Det här har jag inte alls med i vloggen, och vi har inte gått ut med det än, så det är lite komiskt. Ja, jag vet inte, det är lite kul, och så gör jag det här nu på sidan. Jag var hos barnmorskan, och jag sa det i videon att jag har varit iväg på en grej som ni får veta sen. Och det är ju det här, jag har varit hos barnmorskan i Sverige andra gången, tror jag det är. På onsdag så ska jag på ultraljud i Sverige, och det är första ultraljudet i Sverige. Och jag fick en del information och broschyrer och grejer idag också, och men vi tog lite olika prover och allt vad det man gör. Så det var ändå skönt att gå lite i Sverige nu. Så har de lite koll på mig. Jag hinner göra ett ultraljud nu. De hinner skicka in och bekräfta graviditeten, eller vad man ska säga. Veckan innan jag åkte så var Rasmus och jag på ett ultraljud igen. Det var nog i vecka 11 plus någonting. Och då gjorde vi kub och nipp då. Och vi har ju fått provresultat, och jag tror att allting var bra, som jag vet. Men jag vågar inte ens öppna, för att i det så har vi fått veta kön. Och det är för att vi vill veta, så att det var inte så. Men vi tänkte vänta med att kolla det och göra någon rolig typ av gender reveal när jag kommer tillbaka till USA nu i december då. Så att vi skulle kunna veta nu, men vi försöker hålla oss. Och så får vi göra något kul av det när jag kommer tillbaka till Rasmus helt enkelt. Så spännande. Alltså jag är så taggad på hela grejen, men också det är så kul att man inte vet. Jag vet att det är en bebis, men jag vet inte vilket kön. Och det spelar verkligen ingen roll. Men det är spännande på något sätt att inte veta. Men också spännande att vi kan ta reda på det.